allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. I inspelande stund, i natt, så tittade jag på en video från Therese Lindgren där hon löser era problem, alltså sina följares problem. Och jag fick då en snilleblixt att oh my god, I need to do that. Men jag vill ju givetvis lösa era sminkproblem. Så jag la upp en poll på Instagram som jag inte förväntade mig skulle bli så populär, utan jag var så här: hej, jag vill lösa era sminkproblem, skicka dem till mig. Och oh my god, om jag har fått svar. Jag kan scrolla på det här hur långt som helst. Det finns liksom hur mycket som helst som vill ha hjälp. Och jag har valt ut några av de här idag som jag tänkte hjälpa er med. Och där är alltså sminkproblem som är allmänna. Kanske inte så mycket produktplacering, alltså att jag rekommenderar speciella produkter. Kanske lite grann, men inte jättemycket. Utan jag vill hjälpa er att hitta lösningar på de problem som ni tycker är svårt i sminkväg. Och då undrar kanske några av er som inte följer mig här på min kanal, vilket jag starkt rekommenderar att ni gör: varför är jag kvalificerad att svara på de här frågorna? Jag är en frilansande makeupartist som är certifierad hos makeupstudion i Göteborg. Jag jobbar med smink varje dag, jag sminkar mig själv och andra på en daglig basis. Och jag skulle anse att jag är ganska pedagogisk och duktig på att lära ut smink, i alla fall när jag vill. Och framförallt IRL, jag kan visa och studera och berätta vad man gör för rätt och fel. Jag vill också säga det att bara för att jag tycker att vissa saker funkar så behöver inte du hålla med. Det här är för att försöka hjälpa er och ingenting annat. Och jag hoppas verkligen att ni kan ta del av det här. Och om inte jag kan hjälpa er eller mitt tips funkar, så kanske ni kan hjälpa varandra nere i kommentarsfältet. Det är också jätteviktigt för mig att veta att ni tycker om den här typen av videor. Lämna jättegärna en tumme upp och en kommentar här nere, så att jag vet att ni vill att jag ska fortsätta med den här typen av serie på min kanal. Men nu kör vi helt enkelt del 1 av löser era sminkproblem. Första problemet som jag har fått, alltså hälften utav alla frågor som jag har fått, eller liksom problem som jag har fått, har handlat om det här med näsan. Om ni har följt med på min YouTube-kanal ett tag, eller ganska länge, det är rätt länge sedan jag pratade om det nu, insåg jag när jag satt och tittade i min kanal lite, så är det här med näsan. Ett utav mina största problemområden har varit att smink aldrig håller på näsan. Jag har en torr till normal hudtyp, med andra ord, jag har inga oljor och sådär som bryter upp det. Men jag har alltså fått massa olika varianter. Smink sitter inte kvar på näsan, sminket luckrar upp, sminket sätter sig aldrig fint, det är bara, alltså direkt vid applikation så blir det fult, det glider av och sådär. Och det kan finnas jättemycket anledningar till varför smink på näsan, eller T-zonen överlag kanske, men jag tycker näsan framförallt inte sitter kvar. Och jag kan inte ge ett specifikt råd på precis dig, men jag kan ge några allmänna grejer. All smink sitter bättre om du har en bra hudvårdsrutin. Och när det kommer till just hudvårdsrutiner så är det jättesvårt att rekommendera någonting. Men det som är viktigast tror jag när det kommer till just näsan och att sminket ska hålla, så är det exfoliering. Efter att jag började exfoliera min näsa så sitter sminket 10 000 gånger bättre. Det sitter snyggare vid applikation, det sitter längre och det gnuggas inte bort, även när jag är förkyld eller snyter mig eller sådär. Sen vill jag också säga det att det handlar mycket om tekniker, hur man applicerar smink. Lager på lager är lurigt, men ändå bra. Det finns i alla fall några lösningar för att kunna göra det här. Ett är då alltså exfoliering. Exfolierar du för att få bort död hud och smuts som då kan sitta i hudlagren, så är det större chans att basen kommer att vara finare. Det gäller alla. Jag skulle säga att det är extra viktigt om man är torr, för att de här torra hudflagorna, eller vad man säger, de kan göra att det drar åt sig eller glider av, för att det helt enkelt inte är en fin och plan yta. Det kan också ha att göra med att man inte är återfuktad nog, att allting helt enkelt lägger sig som ett skräp, liksom lager, för att man inte har en bra och återfuktad bas. Så exfoliering och återfuktning tycker jag är A och O, oavsett hudtyp, men framförallt tycker jag om man är lite torrare. En annan sak som kan vara problemet om man då har en tendens att sminket inte håller på näsan kan vara att du använder en silikonbaserad primer som inte passar din hudtyp. En silikonbaserad primer kan vara en pore filler eller någonting annat som lägger sig som en, alltså tanken är att det ska lägga sig som en skyddande hinna på huden. Det kan göra att resten av sminket som du sedan lägger på, att det helt enkelt rinner av. Silikon är slätt liksom, det kommer att rinna av precis som att vatten rinner på en plastyta liksom. Det kan också vara ett problem. Det kan också vara så att din primer och din foundation inte passar ihop. Alltså den ena kanske är vattenbaserad och den andra är oljebaserad eller silikonbaserad eller vad det nu kan vara. Att de helt enkelt inte hör ihop. Där är det svårt att ge rekommendation så här direkt, för att det är omöjligt för mig att veta vad ni använder ihop. Men det är en sån där grej som jag
verkligen kan rekommendera er att kika på om era produkter håller bra ihop. Kanske eliminera en utav produkterna, även om du tycker om din primer, du tycker att den är bra men inte på näsan. Låt bli att lägga primer kanske mitt på näsan. Det kan vara bra tips. Sedan har jag en sån här räddning då som jag använder i mitt makeupartist kit. Det här är en sån här grej som jag brukar fråga för att jag vet hur jävla hemskt det här kan bli. Och det är också så att jag märker ofta när jag applicerar smink ganska direkt om det är så att det kommer glida på näsan mycket på grund av oljor eller någonting annat. Då är det här en jättenödlösning. Det här är ingenting som jag rekommenderar att man har varje dag. Varför kan jag inte svara på, men någonting inom mig säger att det här är inte jättebra att använda varje dag. Det här är MAC Cosmetics, deras Prep and Prime linje och det är deras Skin Refined Zone Treatment. Och det här är alltså en treatment som man kan lägga om man är extra oljig eller extra stora porer eller såna här problemområden. Det här är en produkt som jag använder ibland mig själv när vi ska göra något speciellt, vi ska på bröllop eller min bal eller du vet, såna här saker. Och det här är verkligen en hero produkt som ingenting annat. Jag vet inte riktigt vad tanken är att den här ska användas med från början, men den kommer i en flytande variant, den är inte tjock eller kladdig på något sätt. Alltså det kommer liksom inte ut som en kräm utan det kommer ut nästan flytande. Och jag brukar bara ta superlite och sen helt enkelt så kladdar jag med den så här på området där jag vill att det ska vara, näsan då i det här fallet. Sedan låter jag den sitta en stund, en minut kanske i alla fall, ibland lite längre. Och den här typen av produkt kommer räcka dig för övrigt forever, du kommer aldrig när jag slutar på den här innan den blir dålig. Den luktar också lite illa, men jag vet inte om ni kommer se det på min hand, det är lite tveksamt. Men man blir jättematt och helt slät, eller vad man ska säga, precis på området där man har lagt den. Och det står som sagt att det är en treatment. Det är därför jag tänker att det kanske inte är bra att använda jämt. Men det här är i alla fall en hel produkt som jag tycker att om du har gjort alla de här andra sakerna, kollat så att dina produkter håller ihop, du är exfolierad, du är återfuktad och så, då är det här en produkt som jag tycker att du ska kika på. Men jag tror att i de flesta fallen, 90% kanske, så tror jag att några av de andra grejerna är problemet innan jag rekommenderar den här. Men det är en bra lösning på problemet. Jag hoppas att det hjälpte någonting, men vi hoppar direkt vidare till nästa lilla problem. Nästa sak som vi ska prata om är det här med porer. Jag fick väldigt många frågor som handlade i stil med åh, mina porer syns så mycket, eller åh, mina porer är så stora, etc. Jag vill bara förtydliga det. Att det ni ser på sociala medier, hörni, det är inte så. Vi människor har porer. Vissa människor har väldigt mycket mindre porer än andra. Men porer är det som gör att ansiktet andas. Det är våra andningsorgan för att vi har, huden är kroppens största organ. Porer är där för att hjälpa din hud att andas. Och att gömma porer är inte bra, det är inte det som är det viktiga. Och jag personligen tror och jobbar inte med pore filling primers. Jag har en i mitt kit för att om det skulle vara så att någon har extremt mycket, alltså stora porer, så kan man behöva göra det om man ska göra till exempel reklamshoots och sådär. Men jag tycker inte att man ska gömma sina porer så mycket. Mitt tips för att dina porer däremot inte ska, alltså produkt inte ska sjunka in dem och se mer, alltså att de ska framhävas mer än vad de gör, det är helt enkelt att jobba in produkt i porerna. Och det låter jättehemskt tycker ni då, men jag ska demonstrera vad jag menar. Det här är en helt ren borste. Det här är en Kabuki från Sigma. Och jag ska visa på mig själv. Jag har mina porer syns inte. Det ska vara något väldigt mycket för att mina ska synas. Jag har smutsiga porer på näsan, men jag har liksom inga gropar, vilket jag antar att det är det som många frågar om. Men jag visar lite här istället tror jag. Istället då för att du vet så här, så rekommenderar jag er att buffa in produkt i ansiktet. Det gäller allting, det gäller primern och det gäller framförallt foundation och det gäller concealern. Concealer och sånt där som ligger uppe på porerna kommer göra att porerna syns mer, medan om du buffar in produkten, oavsett vilken produkt det är, ner i porerna, så kommer de att fylla upp dem. Det är viktigt också att komma ihåg att en person som är oljig har en större tendens att ha större porer än en person som är torr. Och det är helt enkelt för att det är genom porerna så här, du vet, som oljorna och det, eller det är inte genom porerna kanske, men det har någonting med porerna att göra, att man blir oljig. Och därför så har en oljig person större tendens att få större porer. Och det är också ett sånt sätt som jag ofta bedömer vilken foundation och sådär ska använda på en person. Eftersom man har många olika i sitt kit, så har vi då för att se, ja men behöver den här personen en väldigt matt foundation eller lala för att det ska hålla, då är det ett typiskt grej. Har någon väldigt djupa och stora porer så tyder det på att de är oljiga.
just a side note. Men att jobba in en foundation i porerna är A och O. Sedan kan man alltid då, så tänker ni alltid, men det blir mycket finare med beautyblender. Och jag håller med, det blir väldigt väldigt fint. Men gör du rätt och övar och hittar en borste som funkar för dig, då kommer borsten att ge samma resultat. Sen kan du alltid gå över med en beautyblender efteråt för att släta ut och kolla så att det inte är några brush strokes eller, alltså ni förstår så. Men buffa in saker i porerna är mitt bästa tips. Och var inte oroliga för era porer. Jag kan säga att de flesta ni följer på Instagram och YouTube och allt sådär har porer. De är bara väldigt duktiga på att använda filter och redigera. Om ljuset blir lite annorlunda mellan de olika klippen så är det för att jag håller på att byta ut min belysning lite. Så att jag ber om ursäkt om det är stor skillnad mellan klippen. Men nästa grej som jag vill hjälpa er med är det här med symmetri. Jag har fått flera stycken olika frågor som handlar om om mina ögonbryn ser inte exakt likadana ut, min kontor sitter olika högt och sådana saker som handlar om symmetri helt enkelt för att få de olika halvorna likadana. Om ni tittar på mitt ansikte nu, mina bryn, och verkligen tittar, då ser ni att mina inte heller är. Och det är jättesvårt. Symmetri är något av det svåraste när man sminkar sig. Det är ännu svårare tycker jag på sig själv. För att man kan inte, du vet, ta avstånd, titta från olika vinklar och så. Några tips för att symmetrin ska funka bättre är se till att ha ljus framifrån. Och inte, du vet, mycket mer ljus från ena sidan eller sådär. För att då, du vet, kanske kontoren blir, åh, men jag behöver mer här för att det ska bli likadant och så vidare. Så ljus framifrån och gärna ett jämnt ljus, gärna ett bra ljus, gärna ett ljus som är som dagsljus, gärna dagsljus för all del. Det här med brynen, jättesvårt, jag tycker det är svårt på mig själv, jag tycker det är svårt på er, jag tycker det är svårt på alla. Och jag tror att det ska vara svårt. Vi är inte jämna, vi har olika, liksom våra sidor i hela kropparna är skeva, man är skev som person. Och jag tror att det är väldigt viktigt att komma ihåg det där, att bryn ska vara systrar, inte tvillingar. Det har man ju hört sedan alltid liksom, att de ska vara lika varandra men inte liksom identiska. Och det där är jättesvårt, det finns flera saker att tänka på. Mitt bästa tips är att göra lite i taget. Lite på det brynet, lite på det brynet, lite på det brynet och lite på det. Alltså inte göra ett helt bryn och sen göra ett helt nästa bryn. En annan sak som underlättar givetvis är ju plockning och klippning och sådär. Att det gäller samma princip där. Att man plockar lite där och sen plockar man lite där. Plockar lite där, plockar, klipper. Alltså ni förstår vad jag menar. Att man hela tiden hoppar mellan de olika momenten. Det tycker jag är ganska viktigt, alltså mellan de olika sidorna menar jag, inte moment. För att man ska få ett jämnt resultat. För att om jag bara oj, nu plockade jag jättemycket, ja men då måste jag plocka ifatt. Åh nej, nu plockade jag för mycket, då plockar man lite till. Och så håller man på så där. Det där är ju som när man gör en eyeliner liksom. Det där är ju en typiskt också symmetrigrej. Att man gör den ena perfekt och sen ska man efterlikna den. Och det är, inte bra. Just när det kommer till eyeliner och kontor, då tycker jag att det är enkelt att helt enkelt mappa ut någonstans. Att till exempel då, om jag bara, jag vill göra en eyeliner nu då, då sätter jag en punkt där, dit, blupp, vill jag att mitt eyeliner ska gå. Och sen sätter jag, nu ska vi se, lugg, blupp, där ska min eyeliner gå. Så tittar jag i spegeln, sitter de på samma höjd, är de samma, när jag är helt avslappnad kommer de sitta på samma. Ni ser ju att jag ser helt annorlunda ut när jag är helt avslappnad, ser ut som en död fisk. Och sen när jag är mitt vanliga jag, där jag brukar ha mina ögonbryn här uppe, där av alla rynkor, så ser de kanske lite annorlunda ut och jag gör olika saker med mina bryn och sådär. Och jag tror att någonstans måste ni tänka att alla andra människor kommer inte titta på dina bryn lika mycket. Och det låter ju såhär, men det har ju inget hjälp i sminket. Men mitt bästa tips med symmetri överlag är att jobba lite där, lite där, lite, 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 lite. Inte hela tjofsan. Och det gäller symmetri på läppar, näskontor, eyeliner, ögonbryn, allting. Hoppas att det hjälpte någon i alla fall. Det sista lilla sminkrådet eller sminkhjälpen som jag tänker köra idag är det här med torra underögon. Vi är alla olika torra under ögonen och många har gnällt, åh det blir så torrt och det blir så kakigt och det alltid lägger sig i rynkorna etc etc. Och återigen där så är det samma problem som lite med porerna, att de flesta har det här. Vi har lock under ögonen precis som vi har lock över ögonen, det är inte alltid rynkor. Är du 15 år och säger att du är rynkig, jag är ledsen men du är inte rynkig, du har ett ögonlock där, precis som alla andra. Och ju mer produkt du lägger på ett område, desto mer kommer det, nu jävla hår, kommer det att lägga sig i dina fina linjer. Mitt bästa tips är, ta lite concealer, ta inte mer än vad du behöver. Jag vet att jag inte är någon bra förespråkare på det här. När jag sminkar mig själv vill jag bara poängtera. För att jag gillar att cake it on. Jag är också sådär, jag vill hellre ha en helt blank canvas med lite rynkor. Än att låta mina mörka underögon synas
och det inte är runkigt, förstår ni? Det där är en avvägning, ju mer smink du har, oavsett så kommer det se mer sminkat ut. Det kommer att lägga sig fina linjer, bla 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 bla, du vet det här vanliga tjatet. Så mitt bästa tips är en svamp, det behöver inte nödvändigtvis vara en beautyblender, det kan vara en engångssvamp. Det kan tänkas att vara dina fingrar. Jag gillar en svamp, men det kan vara en engångssvamp eller vad som helst. Jag lägger lite concealer, man bländar ordentligt. Sen kommer det till det viktigaste, och har ni tittat på mina makeupartist-vloggar så vet ni att jag tjatar om det här under hela min makeupartist-utbildning och allting. Du får inte sätta under ögonen om det ligger produkt i linjerna. Och det gör det då givetvis när du sätter det, för du lägger concealer, blub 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 blub, och sedan så flyttar du ögonen en millimeter. Alltså förstår du, jag tittar neråt en gång, blinkar en enda gång i allt som räcker. Då flyttar den här produkten då in under ögonen. Det är så det funkar, det är bara alltså, det kan ingen diskutera. Så mitt tips är alltså att ha en borste bredvid, och sen så då svampen då, så jag har lagt lite, jag har blivit, och innan jag ens tittar ner en gång så trycker jag dit. Och då menar jag inte en enda gång. Och om man har extra mycket creases, då gäller det fler regler. Till exempel, jag brukar titta, och då brukar jag också, jag brukar dra lite så här. Om jag sminkar lite äldre personer till exempel, som har en tendens att ha mer rynkor, skrattgropar, du vet sånt där. Då brukar jag flytta hela ögonlocket väldigt försiktigt, för det är ett väldigt delikat område. Då flyttar jag så här, och jag släpper inte fingret, utan jag direkt trycker dit. Och ju rynkigare du är, eller alltså ju mer ögonlock du har, whatever vi kallar det, desto mindre puder tycker jag att du ska ha. Men det är viktigt att ha puder. Och det gäller även om du inte använder concealer. En del människor använder bara foundation hela vägen upp, och det går jättebra, utmärkt, inga konstigheter. En concealer och en foundation är precis samma sak, det är bara marknadsfört på två olika sätt. Och nu för tiden så använder väldigt många, inklusive jag själv, en väldigt mycket ljusare concealer i mitten av ansiktet. Det behöver man inte heller göra, och det är ingenting som alla, alltså för att säga, ansiktsformer heller behöver. Återigen, när jag sminkar andra människor är det inte en teknik som jag tenderar att använda, utan jag använder samma bas under ögonen som jag använder i ansiktet. Det negativa med att använda en för ljus concealer och sådär är att om den är för ljus, alltså alldeles för ljus, då kommer den att framhäva dina mörka ringar istället. Men det kan vi ta i en annan video. Hur som helst. Och sen då när du har plockat bort det där överflödet och se till att det inte är någonting i linjerna, och du får inte blinka, inte ens en gång, då tar du puder ordentligt i den här, slår av så att det inte är hur mycket som helst i borsten, och sen trycker du fast. Du kan trycka fast med en svamp, bla bla bla, du kan trycka vad som helst. Det viktigaste efter att du då har satt fast det här, det är att ta en borste, jag kan använda samma bara för att jag inte använt dem nu. Och då ska du slå bort allt överflöd, och du ska göra det åt alla riktningar, i alla kanter. För det sitter fast i hår, det sitter fast i dina fina linjer, det sitter fast i allt. Så det är väldigt viktigt att slå bort åt alla håll och kanter, inte bara rätt så, utan så också, så, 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 så. För att verkligen få bort allt överflödigt puder. För det överflödiga pudret är det som får det att kännas torrt och crispy och lägga sig, och du ser torr ut och det är inget bra. Sedan brukar jag alltid avsluta med en mistanårslag. Idag har jag använt, pop, jag vet inte om ni har sett den här videon, men jag har använt den här idag bland annat. Och det här är ju Linda Hallbergs Glow Mist, kanonbra, och den brukar jag bara efteråt. Ni förstår, inget svårare än så. Så jag hoppas att det också hjälpte lite mera under ögon. Men det här var slutet på dagens video, jag hoppas att det här var den typen av video som ni hoppades att det skulle bli utav den. Vill ni se fler utav de här videorna, glöm inte bort att skriva det här nere. Och vill ni också att jag lägger till en typ av tutorial-del där jag visar vad jag menar, så gör jag gärna det, men det är om ni känner att det behövs. Så tack så mycket för att ni tittar på den här videon, prenumerera innan du går härifrån, så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!